Klockan är redan 11:30. Jag har ju suttit nu på morgonen och redigerat. Jag har redigerat den här Filorga-videon som jag behöver bara kolla igenom den. Men den blev i alla fall klar, vilket känns skönt. Och den har ni säkert redan sett. Jag känner mig väldigt kritisk och hård i den videon, men ja. Ni får ta det, känner jag. Och idag tänkte jag att ni ska få följa med. Lite återigen en sån här dag i mitt liv som hudterapeut. Återigen, jag jobbar ju lite grann nu också halvvärst med YouTube. Så nu på morgonen satt jag ju med det. Men i eftermiddag ska ni få följa med på en behandling. Så se fram emot det. Men nu på morgonen, jag gick ju upp typ 7:30-ish. Visst, jag har lite sovmorgon, vilket känns väldigt lyxigt. Men som ni såg, jag... Om det är någonting som är heligt i min dag eller rutin så är det verkligen min morgonstund. Jag har typ en timme på morgonen där jag bara liksom tar det lugnt. Jag åt ju som sagt såna här äggmuffins. Älskar! Jag kan länka receptet här nedanför. Otroligt gott. Och då gör man då typ en sån här stor batch. Och sen kan du då äta under veckan. Väldigt, väldigt mättande, för det är ju protein. Jag är ju sån, jag blir ju inte alls mätt om jag äter typ flingor eller typ en macka. Så jag måste ha någonting som har liksom lite mer i sig. Jättestort tips, de är jättegoda. Och sen till det så hade jag ju också de här små, jag har ju lite kosttillskott eftersom jag har problem med magen. Jag har ju IBS, så jag tar lite såna olika, typ omega 3 för att dämpa inflammation, magnesium, probiotika och så vidare. Lite sånt där för att jag försöker läka magen lite grann. För IBS är ju inte sånt, något sånt man ska leva med egentligen, utan det går ju att bli av med. Så jag försöker jobba lite grann på det. Och sen, ja, jag ska visa er, vänta. De här böckerna som jag satt och skrev i. De här två, jag kan visa lite close-ups. Det här har jag börjat då i och med nya året. Och jag har faktiskt älskat dem väldigt, väldigt mycket. Den här första, Soul Planner, den är typ lite för du som inte är van vid att skriva i så här dagbok eller så. Och bara vill ha lite korta svara på frågor egentligen. Här till exempel så har jag ju typ, det finns typ så här din intention för dagen, dagens self-care, hur kan du lyssna mer inåt idag? Alltså det är väldigt liksom så här, sitta och reflektera och ja, vad vill du att du ska jobba på idag egentligen? Och jag gillar väl mer frågorna som är på kvällen. Vad är du tacksam över idag? Vad var det bästa som hände? Och så vidare och så vidare. Men jag gillar allra mest den här större, den här morgondagboken. Väldigt, väldigt stort tips. Jag tycker ändå att man borde skriva på något sätt varje dag om man vill liksom jobba på någonting här i livet. Och då skriver jag egentligen bara typ, ja men hur jag känner, hur jag mår, om jag känner mig typ så stressad. Jag är ju en typiskt kroniskt stressad människa typ, så jag tycker att det har hjälpt mig otroligt mycket att bara få ta en stund på morgonen, skriva lite grann i den här, skriva i dagbok, ni vet vad det innebär egentligen. Jättestort tips, jag kan också länka dem nedanför. Det är jättestor skillnad liksom i mitt mående. När jag känner mig överväldigad, när jag känner mig stressad. Vilket väldigt lätt händer eftersom jag jobbar ganska mycket. Så jag har redan hunnit göra det. Jag tänkte som sagt att ni ska få följa med nu på eftermiddagen. Men nu just innan så ska jag också käka lite lunch. Jag är ju faktiskt till och med hemma själv idag. Så jag har lagat det godaste som jag vet som min sambo hatar. Han hatar verkligen chèvreost. Och jag älskar chèvre och rödbetor. Så vi ska faktiskt gå och käka det nu. En liten kompott här. Längst under är lite couscous. Försöker att inte ha så jättemycket gluten, men jag måste äta upp det. Rödbetor, chèvre, jag har haft dem i ugnen. Nu har jag bara värmt upp dem. Men i ugnen lite halloumi, grönsaker, toppat med typ, ja, vad är det här? Hampafrön och typ pumpakärnor tror jag, ish, ja. Så gott! Om ni älskar, eller gillar rödbetor och chèvre, supergott! Älskar. Så nu ska jag bara äta det där lite fort och sen gå iväg till salongen. Vi ser fina blommor. Alltså de ser ju... Jag vet inte, min vas passar ju typ inte för tulpaner. Men ja, ja, jag fixar det där sen. Men nu ska jag käka. Mm.
lite klassisk ansiktsbehandling idag. Mm. Berätta, hur upplever du huden för tillfället? Kan du känna att den kan bli stram och tajt? Eller kan du någonsin känna att den blir glansig eller så under dagen? Ja, glansig är väl mestadels hur den brukar vara. Och så nu har jag ju slutat med p-piller bara här i december. Så nu är det lite... Har den ballat ur sen dess? Men du brukar inte ha problem med tilltäpptheter eller finnar annars, eller? Alltså det är det jag inte vet, för de där p-pillerna jag gick på, de var ju lite så här för att... Motverka det? Ja. Just det. Så nu vet jag absolut inte alls vad jag... Alltså för då har jag kunnat typ använda vad som helst, alltså hudvårdsväg. Hur länge använder du de p-pillerna? Ja, så jag var 16 så det blir ju 8. Åh, hjälp! Ja. Det är inte dåligt. Nej. Det som vanligtvis är, jag kommer börja bara med att rengöra huden. Mm. Du har ingen smink eller så på huden just nu? Nej. Nej. Det som vanligtvis är när man använder och tjackar p-piller, det är att du får i dig syntetiska hormoner. Mm. Och vanligtvis det som du får i dig då är syntetiskt östrogen och även gestagen, vilket är syntetiskt progesteron nästan kan man likna det som. Mm. Och östrogen är ju det som vanligtvis... jämförs med som att vara väldigt bra för huden. Och de här p-pillerna som är bättre för akne och sånt där, de har mer östrogenliknande hormoner i sig. Mm. Och de kännetecknas vanligtvis vid det här gravidlystret man får och att man är väldigt återfuktad, plumpad och allt sånt där. Alltså den delen är hyfsat bra för huden. Mm. Men sen när det kommer till de här gestagenerna och progesteronerna så är det vanligtvis de som behövs för att kroppen inte ska ha en regelbunden menscykel. Mm. Men det är också de som kan störa lite grann i oljeproduktionen. Mm. Men vanligtvis, eftersom p-piller har det här östrogenet också, brukar de oftast vara mycket bättre för huden. Mm. Det som däremot händer när du hoppar av, det är att huden, som du nog märker, ballar ur lite grann. Mm. Och det är för att huden har faktiskt bearbetat, eller kroppen i allmänhet har bearbetat ganska mycket hormoner under en tid. Så den har ökat på ett protein som heter SHG tror jag det heter. Mm. Och det binder du upp om du har för mycket hormoner i kroppen så att de inte bara ska flyta runt. Okay. Den binder också upp testosteron. Mm. Och du får ju som sagt inget testosteron från dina p-piller. Vilket gör att du vanligtvis får ett underskott av testosteron. Mm. Det kan man lätt märka när man käkar p-piller att man har väldigt låg eller nästan helt obefintlig sexlust. Mm. Det är just för att man har väldigt, väldigt låga nivåer av testosteron. Mm. När du sen då hoppar av så brukar man nästan säga att det här testosteronet kommer tillbaka med hämnd. Det är som att det skjuter i höjden. Mm. Och testosteron fungerar på samma sätt som olika progesteroner och sånt där, gestagener. Att det stimulerar oljan i huden. Mm. Så du märker väldigt, väldigt tydligt att man kan få fler tilltäpptheter, man kan få akne efter att man har slutat med p-piller. Det är väldigt, väldigt vanligt och jag stöter på någon sån faktiskt varje vecka. Någon kund som kommer in och har slutat med p-piller och haft jättefin hy innan och sen bara har den ballat ur. Ja, men det är det man känner. Så nu har ju, för jag har varit tipsad om en kompis om dig. Jaså? Alltså hon har haft väldigt problem alltså med sin hud. Men hon har ju varit så torr. Mm. Och sen såg jag hon bara för några veckor sedan. Och då, alltså hon hade ju sån himla fin hy och så världens glow. Alltså. Och så sa hon bara, jag var djupdykt i Elviras videos. Alltså vad kul. Ja, så känner jag måste grotta ner mig. Absolut. Och jag tänker att för dig, vad använder du för produkter hemma? Berätta. Ja, jag tittar ju på dina videos som sagt nu. Mm. Så jag har inte missat min vatten, men det kände att det var ju stopp med det. Det går såklart att använda, bara du liksom ser till att skölja av det. Ja, det har jag inte gjort. Nej, jag förstår. Bara trött av det. Jag förstår. Nej, men också använder jag ju det här Cosrx. Toner du ju från Cosrx också. Mm. Här BHA. Just det. Och så är det någon sån här blackhead remover grej. Men den känner ju som att den gör ingen skillnad. Den och sen har jag den här Snail Essence. Just det. Ni har återfuktande. Mm. Och sen har jag börjat med La Roche. Den här B5 eller vad den heter. Den här som ska bygga upp hudbarriären igen. Eller vilken det är. Åh, är det cirka plasten? Ja, precis. Ah.
Och den har ju känt, den har ju hjälpt ändå med finnar och sånt där. Mm. Och så brukar jag använda den här Duo Plus en gång i veckan. Just det. Använder du Cicaplasten som din ansiktskräm? Både på morgonen och på kvällen, eller hur brukar du använda den? Ja, det är lite så här, jag känner mig väldigt torr också. Men jag brukar använda den antingen på kvällen eller både morgon och kväll. Mm. Och sen hudkräm över det. Just det. Och då använder jag The Ordinaries, men det är ju så bara för att jag inte hittar någon som jag tycker om riktigt. Och så har det inte som spelar någon större roll. Jag gick på p-piller. Ja, men det förstår jag. Jag har precis nu lagt på en AHA och BHA peeling på dig. Mm. Sticker det någonting eller så i huden för dig? Nej, inte det märker. Nej, utan den här kommer bara hjälpa till att ta bort lite av gamla hudceller högst upp innan vi går in och portömmer och sånt där. Mm. Det låter ändå som att du har liksom en bra hudvårdsrutin. Mm. Det enda jag skulle säga att den här Cicaplasten du har, den är ju lite av det tjockare slaget. Mm. Så det kan vara så att du använder den lite för ofta. Mm. Använd den lite grann liksom på kvällen och då behöver du inte ha någon ansiktskräm efteråt. Mm. Utan då räcker det bara med den som typ en nattkräm eller nattmask nästan. Mm. Eftersom du upplever att du ändå är lite oljigare och kan bli lite glansigare mm. så vill du gärna ha kanske något tunnare eller så, speciellt på dagen. Mm. Men när du upplever att du blir glansig, är det i hela ansiktet eller bara på vissa ställen? Alltså det är mer i T-zonen. Är det det? Kinderna, men alltså jag blir inte så glansig så att jag stör mig på det heller. Nej, men lite grann. Mm. Kan du någonsin känna att huden är torr eller stram? Någonsin nu på vintern eller aldrig? Ja, den är lite torrare nu på vintern. Och vart brukar du märka av det då? Alltså på kinderna och alltså på käklinjen och närmare näsan och sådär. Mm. Det låter och ser ut från min del att du har en lite mer kombinerad hudtyp. Mm. Vilket också jag tror att du misstänkte att du hade. Ja. Där du är lite oljigare i T-zonen, väldigt, väldigt normalt. Vi alla har ju extra oljeproduktion i pannan, näsan och vanligtvis också på hakan. Mm. Men du har lite extra mycket. Sen kan det såklart skifta lite grann i årstiderna. Att du på vintern kanske blir lite torrare, inte lika mycket olja. Mm. Och sen på sommaren kanske mer till exempel. Och sen här på kindpartiet att du är, jag skulle säga att du är normal här egentligen. Mm. Att du på vintern kan skifta lite torrare här och sen kan du bli lite mer normalare till sommaren. Mm. Så typisk kombinerad hud eller blandhy egentligen. Mm. Sen såklart att nu när du har hoppat av p-pillerna att det har påverkat så att du är lite extra oljig och att du lättare får tilltäpptheter. Mm. Det som jag absolut hade liksom velat primärt göra mest fokus på för dig är väl såklart hudvård kan hjälpa, men du har ändå hyfsat bra koll. Vissa saker som vi kanske vill byta ut och lägga till. Mm. Kanske att du kör liksom lite exfoliering alldeles för ofta beroende på för du använder både eventuellt den här BHA-tonen sa du till exempel och det vill du hålla dig till kanske 2 gånger i veckan. Mm. Men hudvård kan hjälpa, men det här med p-pillerna vill man helst fokusera lite på livsstil och med kost och diet till exempel. Jag kommer ge dig ett litet papper efteråt där jag har skrivit ner lite grann. Mm. Vad det är som händer i huden och kroppen efter man har hoppat av p-piller och sen också vad som kan hjälpa. Mm. Vanligtvis orsakar p-piller ganska många vitaminbrister. Så det kan hjälpa med sådana saker som att ta en multivitamin och ta zinktillskott. Mm. Som hjälper till att reglera ner den här överproduktionen av testosteron. Huden kommer att jämna ut sig över tid. Mm. Eftersom det här är temporärt att du har ganska mycket överskott av hormonen testosteron i kroppen. Men det kommer ju balansera ut sig. Men det kan ta liksom uppemot 2 år. Mm. Jag har sett kunder som har fortsatt ha problem. Mm. Så du kan göra saker för att verkligen hjälpa till och bli av med det på fortare sätt. För det är ju som sagt beroende av p-pillerna. Mm. Så jag kan skicka med dig ett papper med olika saker man kan göra. Även till exempel berberin tillskott är väldigt bra på att reglera. Och det kallas faktiskt till och med för post-pill-akne. Mm. När man får tilltäpptheter och finnar och sånt där efter att man har hoppat av p-piller. Mm. Så det du upplever är inte ovanligt eller första gången jag ser det. Nej. Vilket också innebär att det går absolut att lösa och hjälpa på traven. Mm. Men vad använder du? Har du bara det här micellärvattnet hemma just nu eller? Har du någon annan? Nej, jag använder rengöring. Ja, för jag har haft lite problem med att hitta någon rengöring alltså som passar min huvudtyp. Just det. Min mamma är lika
dagen om man har använt alltså rengöring, att man har fått finnar av det. Ja. Men då har jag ju ändå hittat Therese Lindgrens mos, eller In the Beauty. Mm. Och den har väl ändå funkat bra. Alltså så här. Och då är jag som låst med den natten. Är den här mousse-rengöringen, ja, eller? Du tycker inte att huden kan kännas lite torr eller stram efter att du har använt den? Ja, det är någon gång. Det blir så. För jag vet att jag har använt den någon gång och den är ju både ganska parfymerad och sen har den också den lite mer uttorkande, i alla fall för min del. Ja. Vilket kan göra att din hud kan överproducera lite olja istället. Mm. Upplever du att den funkar så kör hårt med den. Men jag tänker att jag kan skicka med dig en tester på en liten rengöring också. Så får du testa någonting annat också. Det. Att jämföra med liksom. Ja. Men jag tänker att få in, kolla lite grann på rengöring du har. Eventuellt hade jag velat sätta in kanske typ retinol eller så för dig. För att hjälpa till att rensa ut lite grann av de här som är under ytan och de som fortsätter att komma. Hjälpa till så att huden förnyar sig lite fortare så att du inte lika lätt blir tilltäppt och den kommer även kunna hjälpa till att reglera ner oljan. Mm. Så det är, den är väldigt bra faktiskt mot när man har problem med tilltäpptheter och finnar. Och sen eventuellt att få in kanske en tunnare kräm för dig. Mm. Så att du har någonting som inte är alldeles för tjockt utan någonting som funkar när du kan bli lite glansigare egentligen. Mm. Tänker jag är planen. Men idag så ska vi portömma lite grann. Mm. Jag kommer jobba också lite grann med niacinamid som hjälper till att reglera ner oljan. Och sen egentligen återfå lite fukt och lugna lite grann efter portömningen också. Mm. Det kommer lite varm ånga här som hjälper till att mjuka upp innan vi går in och portömmer. Mm. Går det där bra? Ja. Men du, då kommer jag börja med att portömma och jag kommer börja här i pannan på dig. Ja, det är för övrigt exakt så här det ser ut när man bor med en IT-kille. Det står en dator i hallen. Eller hur, Lennart? Hej! Det här är Molly. Ja. Oj. Det här är Lennart. Dum och dummare. Jag skojar bara. De är änglar. Hej! Nu har jag dog hunnit komma hem. Klockan är
strax 18 tror jag. Och jag känner mig lite överväldigad. För jag måste hinna få upp videon för ikväll. Det är torsdag idag. Och jag måste hinna klart och kolla igenom videon. Jag har ju redigerat klart den. Jag har inte gjort miniatyrbilden och jag har inte laddat upp den. Så den kommer förmodligen komma lite sent. Men ja, jag ska försöka sätta mig med det. Och även försöka fixa något käk. Jag har inte tinat någonting. Så vi får se vad det ens blir. Men ja, jag känner mig lite stressad. Men det här ska nog ändå gå bra. För övrigt så har vi fortfarande faktiskt kvar våran julstjärna. Och jag tycker den är så otroligt fin. Så jag klarar bara inte av att ta ner den. Så jag har nu döpt om den till att det är en vinterstjärna istället. Visst, det ska väl vara en snöflinga. Så jag borde väl tekniskt kunna fortsätta ha kvar den. Även fast det är februari. Men ja, den gör mig bara glad varje dag. Så jag har kvar den ändå. Får se hur länge den håller sig. Kanske till sommaren. Nej, jag ska vara. Jag hoppas också att ni tyckte att det var kul att få följa med på den där behandlingen. Det där var ju då alltså en klassisk ansiktsbehandling. Med portömning, massage och mask. Helt enkelt. Jag hoppas också att ljudet blev hyfsat bra. För jag såg i efterhand att jag hade glömt koppla in en kabel till micken. Men jag tror att jag ändå kan rädda det. Så vi får se. Men i alla fall, jag ska sätta mig ner nu vid datorn. Så, nu har jag då käkat middag också. Det blev typ fattigmans tacos. För jag hade inte allt riktigt som behövdes. Jag tog bara lite rester av tacofärs, tacobröd. Och så la jag typ en ostskiva. För jag hade ingen riven ost. Och sen bara majs. Det var så långt och så mycket som jag orkade. Men jag tänkte, jag har nu också gjort klart videon. Laddat upp den och allt sånt där. Klockan är typ redan 8. Ja, jag vet. Jag behöver bli lite bättre på att prioritera och planera lite mer. Men jag tänkte fråga er. Jag har ju jättemånga extra produkter som jag typ inte vet vad jag ska göra mer om. Saker som jag testar, kanske någon enstaka gång. Och sen antingen passar de inte för mig. Eller så hinner jag inte använda upp dem. Och kan inte ni ge mig guidning? Vad kan jag göra med de här? För jag har ju då här min jättehärliga hög. Jag har faktiskt till och med typ 2 stycken lådor här. Med produkter som det bara liksom överflowar med saker. Antingen så är det sånt som jag typ, ja, typ den här har jag visat i någon video någon gång. Alltså bara typ demo egentligen och klämt ut lite grann. Men jag har aldrig använt den på kroppen, på min egna kropp. Och den vet jag som inte vad jag ska göra, för den är så himla billig så det typ, känns typ inte värt att skicka en med frakt till någon heller. Den här har jag testat, funkade inte för mig. De här krämerna också. Det här är ju L300, så de har ju typ jag halvfulla och halvtomma. Alltså jag har så många saker jag inte vet. Vad ska jag göra mer om? Jag ska också testa, som ni ser här, den här ska jag testa härnäst. Decubal kom ut med någon ansiktskräm som jag hört ganska gott om. Den ska då vara ganska prisvärd. Så jag ska testa den. Jag ska testa Hygge, deras grejer. Massa olika ifrån dem. Den här ska jag också köra. Den här har jag redan pratat om någon gång. Men jag har så mycket olika saker till och med. Typ en, jag råkade köpa 2 av den här så jag har kvar en av den. Jag har alldeles för mycket saker. Plus då allt som är i de här också. För jag vet som inte vissa saker, typ den här. Ja, jag har använt den några gånger. Jag kommer typ aldrig i hela mitt liv använda upp hela den här. Och sådana saker som är i en burk, det förstår jag ju. Det vill jag ju inte ge bort eller liksom sälja vidare till någon annan eftersom man har varit där och petat med fingrarna. Men saker som är i typ tuber eller krämer eller squeeze eller typ serum, ja. De är ju som inte lika utsatta för någonting eftersom jag inte har rört inuti burken på så sätt. Men vad ska jag göra med dem? För jag vill ju såklart inte slösa med saker eller att jag bara behöver slänga dem. För det är jättemånga av de här sakerna som typ, det känns som att de kommer bli slängda eftersom jag inte kommer in och använda upp. De inte funkade för mig. Eller jag har, ja, gillat något annat mer. Ja, jag vet inte. Det är så svårt för jag vill ju inte liksom ge bort använda saker på ett sätt också. Men ja, vi får se. Men nu
ska jag egentligen bara typ däcka i soffan. För jag är ganska trött och ganska slut. Jag hoppas ni tyckte att det var jättekul att få följa med på behandling och så. Lite mer behind the scenes. Få se vad jag gör. Det kanske inte är jättekul med datajobb och sånt där. Men ändå lite grann en dag i mitt liv. För det här är ändå en typisk dag. Jag jobbar lite hemifrån. Både på förmiddagen och sen nu också på kvällen. Och sen då på eftermiddagen är jag vanligtvis ofta på salongen och har behandlingar och sånt där. Så jag hoppas att det ändå var kul att få följa med. Men med det sagt vill jag såklart tacka dig för att du har tittat. Tills vi ses nästa gång, kom ihåg, ta hand om dig och ta hand om din hud. Hejdå!